Kära UF-are! Tack för att jag får den här möjligheten att få hälsa till er alla som engagerar er i Ung Företagsamhet. Och framförallt till alla er UF-företagare som tävlar i årets SM. Det senaste året har varit en otroligt utmanande period. Alla har behövt tänka om och tänka nytt. Och ni i skolan har fått dra ett otroligt tungt lass. Jag har tänkt mycket på er under den här tiden och jag vill att ni ska veta att jag känner stor respekt för de uppoffringar som ni har fått göra. En sak som den här tiden också har visat oss är hur beroende vårt samhälle är av företag och företagsamma människor. Det är modiga entreprenörer som ni som utvecklar produkter och tjänster som vi behöver, som kommer på nya innovationer och som skapar arbetstillfällen runt om i Sverige. Som ledamot i Ung Företagsamhets nationella styrelse har jag kunnat följa er resa under det här året. Och jag måste säga att det går ju inte att bli annat än imponerad av ert driv, er kreativitet och er förmåga att se nya spännande affärsmöjligheter. Jag ser ert engagemang. Jag ser hur ni lägger ner själ och hjärta i att förverkliga era affärsidéer. Och jag ser en otrolig potential för framtiden. Men erfarenheten som ni nu har skaffat er genom UF som är ni väl rustade för nya och större utmaningar. Kära UF-are, jag ser fram emot att följa er på er resa och se hur ni bygger era framtida bolag samtidigt som ni är med och bygger Sverige. Och det ska förstås bli riktigt roligt att få möta vinnaren av årets UF-företag i ett möte framöver. Så grattis till er! Och grattis att ni har tagit er så här långt och varmt lycka till!